Vi tänkte så här, även om vi har stenkoll på vilka ni är och vilka partier ni har arbetat för, så Twitter kort snabb presentation, namn och parti och kanske roll, så att alla här inne får en känsla av vilka ni är och vilka ni har jobbat med. Ja, Linus Bylund heter jag, jobbar för Sverigedemokraternas kommunikationsavdelning. Ja, för kort. Jag heter Amanda Berglund och jag jobbar på Miljöpartiet med våra sociala medier. Maria Antman, kommunikationschef för Vänsterpartiet. Sigrid Petrén, jag kommer från Socialdemokraterna och är ansvarig för digital kampanj. Och jag heter Martin Borgs och arbetar på Moderaterna som nationell digital valledare. Jag heter Sabina Jansson och jag var digital projektledare hos Kristdemokraterna. Emma Falstedt från Centerpartiet, chef för egna kanaler. Och Gustav Jörsson för Liberalerna, kommunikationschef. Trevligt att ha er här. Vi har alla börjat med... Ser ni eller ska vi stå där nere? Vi kan stå här nere. Så. Jag kände det. Vi har börjat hela med någonstans 2018. Var det digitala valet? Så att säga, var det för första gången vi såg verkligen att det digitala slog igenom? Vad är liksom er känsla för det? Den som... Pratar först. Snor en mick. Då snor jag en mick. Ja, alltså det är ju så en enkel fråga att svara ja på, så det känns lite fånigt. Men jag tycker för vårt parti så var den stora skillnaden att det var det digitala var en så självklar del av valrörelsen. Inte bara kampanjmässigt, utan allt vi gjorde syntes digitalt. Allt vi gjorde på gator och torg, telefonkampanjer, dörrknackningar, valupptakter, allt syntes också i digitala medier. Det tycker jag var den riktigt stora skillnaden för oss. För vår del var det ju kanske inte det absolut, eller absolut inte det första valet som var digitalt i väldigt hög utsträckning, utan kanske det andra eller tredje skulle jag säga. Men svaret på frågan är fortfarande ja, alltså det var ett digitalt val. Det blir ju, samhället blir mer digitalt och då blir det mer digital valrörelse. Det är en självklarhet egentligen. Jag tycker att man har ju sagt digitala valet sedan 2010 egentligen, men det här tycker jag är första gången som väljardialogen, vi upplevde i alla fall det, flyttade ut på sociala medier framförallt, att det blev nästan lika mycket värt att ha ett väljarsamtal på Facebook som på torget, och framförallt gällde det företrädarna. Och det tycker jag är lite spännande, och för oss var det lite så här dealbreaker det här valet. Jag tänkte bara säga att jag tror att vi inte kommer att ses igen om 4 år, i alla fall inte med den här rubriken. Utan att det här 2022 kommer vara det första valet sedan 98 tror jag, som inte kommer vara det digitala valet. Utan då är det verkligen, som Linus säger, helt naturligt och integrerat. Fortsätt. Nej, men jag ska säga både ja och nej. Alltså, digitala kanaler och sociala medier fick ju mycket större plats det här valet än bara fått tidigare val. Men samtidigt, vi försöker alltid göra något nytt. Testa något nytt digitalt varje val. Och i år testade vi AR med våra valkampanjer, affischerna, filmerna, så man skulle kunna se dem i AR. Och det gick inte alls så bra som vi hade hoppats och trott på i ett digitalt val. Jag tror också ja och nej. Jag tror framförallt det här valet var återkomsten för samtalet som kommunikations- eller metod för kampanjen. Och att det verkligen tog steget in digitalt. Att tidigare har vi haft digitala val och så har vi använt digitalt som en annonspelare egentligen. Att vi har tryckt ut information. Men denna gången så var vi alla partier mycket mer beredda på att faktiskt föra dialog digitalt. Vilket gjorde att samtalet, alltså en-till-en-mötet faktiskt gjorde lite återkomst i det här valet. Hur mycket samtal lämnade ni plats för? För jag menar, det vi vet är att om man har en närvaro i sociala medier och folk vänder sig till en för att kommunicera. Hur staffade ni upp för att kunna ta de dialogerna? Ja, men vi hade verkligen stärkt upp med personal och hade live-chat på vår hemsida. Liksom precis som tidigare hade man ju telefon, att man kunde ringa in och ställa frågor. Och så där, men att man kunde chatta under lång tid och att man kunde skriva meddelanden på Facebook privat. Liksom. För man märker att det finns ju en grupp av väljare som kanske framförallt vill påverka opinionen som skriver offentliga kommentatorsfält. Men det finns en helt annan grupp väljare som faktiskt hör av sig med konkreta frågor om vargjakt eller utsläppsrätter eller vad det kan vara, så här, som faktiskt vill ha svar på vissa frågor som är viktiga för dem. Och det tyckte jag har ett väldigt stort uppsving. Inga telefonsamtal nästan, utan folk som vill skriva och
långt in på kvällen. Man sitter när man har nattat barnen klockan 10 och vill chatta med partierna och höra vad de tycker om olika frågor. Emma, du ville säga något? Ja, men för oss, vi etablerade och jobbar med ett begrepp som vi kallade för digital dörrknackning. Och där dels, som du lyfter från liksom partikontot, men vi vill återigen poängtera just den enskilda ledamoten eller partimedlemmen och den här en-till-en-dialogen. Och där staffade vi upp, vi målsatte det ganska tydligt och drev verkligen som en samtalskampanj där det digitala och att uppmana våra företrädare att liksom möta väljare digitalt var bärande redan från i våras egentligen. Signe? Jag kan egentligen bara liksom fylla i här att för oss var det ju också, men som folkrörelseparti så har ju liksom samtalet alltid varit en självklar metod. Men jag tyckte verkligen att det här valet så kom vi verkligen ut och förde de här samtalen också på nätet. Och vi hade väldigt mycket uppstaffning för att kunna liksom svara på frågor liksom från 7 till morgonen till liksom 12 på natten i princip. Men jag tror att liksom nästa steg som är den stora grejen, det är ju att få hela vår liksom medlemskår av dig som aktiv medlem att bli liksom en digital liksom valarbetare. Och där började vi ett jobb med att liksom ge workshops, att liksom ge utbildningar till liksom, ja, men alla som är engagerade i gräsrötter egentligen ut i organisationen. Hur kan jag föra vår politik i liksom digitala kanaler? Hur kan jag dela saker? Hur hanterar jag hat och hot? För att det här tror jag vi, liksom, många är här som har såg hur det också var en stor del av valrörelsen. Och det tycker jag är jättespännande. Och var liksom, jag kan se liksom ett frö här till någonting som kommer att vara den här digitala liksom, folkrörelsen vi kommer att se om 4 år framöver. Vi jobbade jättemycket med att ha att folk skulle känna sig trygga i våra kanaler när de ville in och prata eller fråga oss saker eller diskutera med varandra. Så vi hade bemanning dygnet runt i våra digitala kanaler just för att vi skulle kunna rensa på hat och hot och det skulle vara såklart högt i tak, men man ska inte bli utsatt eller ledsen eller kränkt när man finns i våra kanaler. Och det var jätteviktigt för oss att alla måste få göra ett aktivt val och kunna vara ute och diskutera politik även på internet och känna sig trygga. Precis som att göra i verkliga livet. Ja, vi är ett litet parti med inte jättemycket resurser. Så vi hade en väljarkommunikatör, han heter Martin, som skötte i princip all vår väljarkommunikation. Han sov inte på 3 månader. Typ. Men det är intressant. Ja, jag vill bara, alltså vi har ju en kontinuerlig dialog även mellanvalsperioder. Så vi är ganska många som sitter, så kallade infoassistenter, som jobbar med det här. Men det är klart att under valrörelsen var vi tvungna att förstärka det rejält. För då, precis som alla egentligen har sagt här, det fördes ju ett samtal som är ganska likt det som förs i valstugorna eller på torgmötena, fast i digitala kanaler. Det är ju intressant, för innan lunch så var ju då tyckarpanelen här med Torbjörn och Britt och sådana saker. Och då bilden av samtal på nätet i media är ju en annan än den ni berättar nu. Det är ju en ganska intressant bild att få nu. Liksom, att det skedde det här, liksom, det vanliga samtalet har flyttat till digitalt. Ganska viktigt att lyfta antalet. Ja, alltså, för jag svarar först så kan jag säga att de här sakerna som står i media, det är ju inte primärt saker som hör till vanligheterna, utan där vill man ju lyfta saker som ger klick och som kanske får ögonbrynen att lyfta snarare än att berätta att nu förs det ett samtal här på den eller den kanalen. Och det är mer av det normala samtalet, absolut, men det tror jag är en följd av att det är mer av samtal överhuvudtaget på nätet, eller rättare sagt att samhället är mer digitaliserat idag än 2014 eller 2010. Mm. Jag skulle också säga att de mesta av de här samtalen som vi alla pratar om är ju inte dugg mediala. De pågår ju en och en. De pågår ju på chattar direkt. Nej, men just liksom att bilden har väldigt varit att det är väldigt skrikigt. Jag menar, sådär. Det skriks och ingen lyssnar på och sådär. Så viktigt. Vår valrörelse var helt annorlunda skulle jag säga än det. Det var mycket, det var liksom, om man följer våra sociala medier under valrörelsen så fanns det nästan ingenting sånt. Det var liksom glädje. Så jag tror att det finns många olika bilder att ge om hur valrörelsen såg ut. Mm. Jag skulle säga att det var rätt tuffa tag i våra kommentatorsfält och på Twitter-trådarna. Man får nog se det lite grann som dagtidens insändarplatser i tidningarna. Alltså folk förväntas, man skriver åsikter för att man vill framföra sin åsikt. Det är mer opinionsbildande. Medan det som har gjort genomslag digitalt den här valrörelsen är just en-till-en-kontakt. Människor är vana vid att man skriver och vill få svar.
det som Linus säger tror jag att det får effekt att våra organisationer kommer behöva vara beredda på att väljarna förväntar sig detta nu. Att man inte bara i valrörelsen förväntar sig att kunna messa eller skriva chatta och skriva på Facebook och få svar snabbt, utan man kommer förvänta sig det framöver också, att även om det är mitt i en mandatperiod så vill man kunna ställa sina politiker till svar och få svar snabbt. Finns det ett tydligare åldersspann i de människor som vänder sig till er genom digitala kanaler än tidigare, eller kan man säga att man täcker liksom allt från förstagångsväljare till de äldre? Vi gör det, skulle jag säga. Vi har jobbat väldigt mycket med livesändningar, framförallt hela mandatperioden, inte bara nu utan i både från enskilda företrädare men också från partiet. Och där täcker man verkligen in det. Sen är det såklart kanalberoende. När vi gör Insta-stories och livesändningar där, så är det klart att det är en annan typ av målgrupp än om vi gör en sändning på Facebook med kanske tema infrastruktur. Men jag tycker nog att det täcker in ganska väl, vilket är väldigt glädjande. Och det bekräftar också det här med digitala samtalet, att det finns. Signe. Jag skulle liksom, jag tror att den här liksom myten om att det bara är ungdomar som är liksom aktiva i sociala medier, den kan vi nog liksom slå ihjäl här och nu. För det är verkligen är väldigt många i det övre åldersspannet som är väldigt aktiva. Tvärtom ska jag säga att det är de som är aktiva, särskilt på Facebook, med att liksom dela, lajka, hurra, ställa frågor. Så att, och för oss blev det ju liksom kanske lite otippat, men när liksom pensionerna och liksom att ta bort pensionärsskatten och liksom rättvisa pensioner var en jättebra fråga att föra på Facebook. Det var ju alldeles utmärkt. Vi hade ju så mycket interaktioner, så många som ville föra diskussionerna. Och det här var ju verkligen en diskussionssugen grupp. Så att, nej men verkligen, det där med ålder tycker jag man kan, det gäller liksom inte, utan det är, alla är där. Det finns väl en parentes där, och det är väl att det finns, jag hörde en siffra på att det finns närmare 1 miljon väldigt gamla som inte använder nätet. Det tror jag personligen inte på riktigt, men det kan man parentes. Men i övrigt så tror jag man når, alltså från upp till 70 års åldern i alla fall via Facebook. Sen når man ju inte de unga via Facebook, så är det ju, det är uppenbart. De har ju övergett Facebook i mycket högre utsträckning än de äldre. Mm. Ja, jag vill bara säga att det finns ju ganska aktuella siffror på att äldre i större utsträckning kommer till tals på nätet. Alltså människor som är lite äldre och lite erfarna tycker att det är lättare att uttrycka sig publikt för andra och utsätta sig för andras åsikter och så, än vad unga människor tycker. Så egentligen finns det en överrepresentation, kan man säga, bland människor som är, alltså inte över 70 då, men som är liksom inte är förstagångsväljare och ungdomar som gör sig till tals på nätet. Det pratar man inte så mycket om, men så ser det aktuella siffror ut. Vad var det mest oväntade under valrörelsen digitalt sett? Ja, men som ni inte riktigt hade förväntat er skulle hända? Ja, men gissningsvis har ni gjort massa scenarion och liksom har så här, men vad var det mest oväntade? Jag kan... Alltså det här är ju... Lite pinsamt, men jag gjorde en ganska kraftig felbedömning, måste jag säga, av Instagram. Idag så är Instagram vår absolut starkaste kanal. Och då är det inte bara Ulfs kanal som har blivit jättestark där, utan partikanalen. Och där exakt samma inlägg, precis samma inlägg, går bättre på Instagram än på Facebook, trots att vi har... Ja, långt färre följare och så vidare. Och jag måste erkänna, när jag gick in i valet så hade jag fortfarande en bild av att Instagram var någonting annat. Mer flödesorienterat, alltså mer den delen. Men det... Några som har samma erfarenhet. Andra? Oväntade saker? Något som jag tycker är förvånande fortfarande och frustrerande är det här, hur svårt det är med desinformation. Hur svårt det är att tvätta bort en bild som har satt sig. Jag trodde ändå att det här valet, det kanske också är en felbedömning, men att vi pratar så himla mycket om källkritik och nätet och att vi ska granska innan vi delar och fundera och googla en extra gång och allt sånt där. Och ändå så bara sätter det sig en bild och så sitter den där och så får man liksom kämpa om från början att bygga liksom ett förtroende i en speciell fråga eller för en person eller vad det nu kan vara. Det satt som sten, det trodde jag faktiskt inte att det skulle vara lika tufft som det har varit innan. Ja, vi blev delvis förvånade på ett bra sätt över vilket politiskt intresse det fanns. Man pratar mycket om det, de här korta budskapen, det är bara känslor. Och
vi gjorde väldigt mycket filmer om sakpolitik. Liksom, allt ifrån ganska små frågor till lite bredare. Och de fungerades oerhört väl. Och även kopplat till det besöken på vår sajt på politiksidorna. Att det ska ändå är rätt glädjande och lite överraskande också. Att det finns det stora intresset för att liksom sätta sig in i vad man väljer att läsa på och liksom ta till sig. Så den erfarenheten gjorde vi. Linus? Ja, genom att jag tyckte för oss så var nog liksom en positiv överraskning på att säga var ju ändå korvens betydelse för vår valkommunikation även digitalt. Aldrig trodde vi att den här valfilmen som liksom egentligen var primärt gjord för tv och så vidare skulle liksom gå så jäkla bra liksom organiskt och bara blev så viral. Och liksom... Vi hade ju liksom folk som la upp bilder med korvätning och det var korvemojis. Så att det tyckte jag var väldigt rolig liksom, överraskning. Och någonting jag kanske tar med sig, att så här, valfilmen är inte död. Tvärtom så funkar det ju jättebra i sociala kanaler. Och vi kunde bygga ett helt universum liksom, i sociala medier kring filmen. Så att det är... Får jag lov att ställa en följdfråga på just valfilm? Tänkte ni, nu hade ni en tv-film som ni la ut då digitalt. Men när ni gjorde filmer för sociala medier, tänkte ni på ett annat sätt då än när ni har gjort traditionella filmer som har gått mer i traditionell media? Sabina? Alltså, vi utgick faktiskt från sociala medier när vi gjorde vår valfilm. Det var liksom vårt perspektiv, för att vi visste att så här, den kommer användas mest där. Och därför så hade vi det som utgångspunkt och sen så använde vi det på tv sen också. Men vi började på sociala medier. Linus? När vi ändå har gått utanför det här liksom, ja, snäva digitala och kanske kommer lite mer på det politiska så vår, den största överraskningen för oss var lite det som Amanda var inne på, att vi blev överraskade över hur direkta lögner kunde hänga kvar så länge. Och vi använder ju sociala medier för att dementera och försöka visa rätt bild och så vidare. Men ändå att vissa saker hängde kvar. Och det är inte bara den digitala världen, utan det finns ju liksom i gränslandet och även ute i pappersvärlden så att säga. Men det var en väldigt överraskning för vår del. Mm. Hur hanterar ni det? Vi tar filmerna igen. Hur hanterar man ändå där då? Det får jag menar... Den delen, felaktiga saker dyker ju alla varumärken upp för. Så det är ju så här, men ni har ju liksom ett riktigt skarpt läge. Och ja, men hur jobbar ni med det? Att försöka diffusa, debunka felaktigheter? Vi försöker ju skapa någon typ av innehåll som är tillräckligt intressant för att väcka uppmärksamhet. För att det går ju att skriva så här, nej, hyresgästföreningen ljuger. Vi vill inte ha marknadshyror. Och det är ju liksom det kommunikation för dummies, eller vad man ska kalla det. Det är ju inte ett smart sätt att göra det på. Därför att det kommer ses av några. Som alla vet, så när det gäller sociala medier, framförallt Facebook, så finns det algoritmer som gör att får du spridning så får du mer spridning. Får du inte spridning så får du inte spridning alls. Så då måste man ju göra något citat från kanske Jimmy Åkesson eller någon annan företrädare som är profilerad, eller på något annat sätt göra saken intressant. Och sen får man en dementi i det. Men det funkar jättebra. Vi har en 250 000 följare på Facebook. Men ändå, det är bara 250 000. Och vi kanske nådde lite fler än det som max. Men det är fortfarande en bråkdel. Ja, men det gäller nog att tänka på olika målgrupper och olika sätt att försöka bomba ut på så många olika sätt. Man måste säga, lite som, det blir ju, alltså det blir ett slag på något sätt. Så man måste... Det är helt rätt. Man måste nu ha i botten, försöker vi alltid jobba, att det måste vara fakta liksom, och så här exakt där man bestrider i sak liksom, men också sen hitta andra sätt att leda in för att väcka intresse kring ens motbild så att säga. Får jag återgå, eller vill du prata mer om detta, eller ska jag säga något om filmerna? Marie ville. Jag tänkte egentligen säga att jag tror att åtminstone för oss var en av utgångspunkterna att man kan ju inte ha en valrörelse där man ägnar sig åt att försvara sig. Det är ju alldeles självklart i en valrörelse att andra partier, media kommer att granska eller påstå saker eller försöka hitta på saker om en och så. Men vårt fokus har ju varit att få ut vårt budskap och berätta det vi vill så att säga. Att ha fokus på det och inte att hela tiden gå i liksom, försvar. Det tror jag också är en linje. Och det hänger ju också ihop med det som Linus var inne på. Att
det som får spridning så att säga. Så då gäller det ju att man sprider det som är ens positiva budskap och inte börjar liksom ägna sig åt att försöka få spridning på annat. Och budskap och spridning, så åter film och format och sådana saker. Vad är det som har fungerat och framförallt liksom, hur har ni jobbat med... Sorry Martin. hur har ni jobbat med liksom hela de delarna? Jag tror att sociala medier framförallt, det är lätt när man sitter på en byrå eller om man sitter med och redigerar och tittar på en film och så tycker man fan vad bra musiken är. Och där kommer man blinka an precis på rätt tillfälle i 20 sekunden. Liksom. Man måste tänka bort det och liksom direkt, och det är ingen rocket science, alla säger det. Men det är ändå så som vi har påminna oss, för det är lätt att fastna i det där att det här är en jävligt snygg film. Och att man då måste liksom stänga av ljudet, sätta på texten och tänk liksom, de första 5 sekunderna, är det tillräckligt bra att det är så man måste tänka när man skapar saker till sociala medier. Men också skapa olika, det är, man ska inte vara lat och göra en produkt i en dimension och lägga den överallt, för det funkar inte, utan tänk på att det finns olika Instastory i ett format och Facebook i ett format och Instagram i ett format, och att man faktiskt lägger lite tid, för att det spelar stor roll hur man uppfattar det. Ja, men precis, tänker på din fråga där gällande olika format, att vi har jobbat oerhört mycket med format anpassat till kanal, och även om våran valfilm också, för jag håller med dig att den fungerade väldigt, väldigt väl i sociala medier, även om den gjordes primärt för liksom tv, så har vi jobbat mycket med format per kanal och målgrupp, och jag tror att det är nyckel, därför att det funkar som du säger, det funkar inte att bara ta en enhet, lägga ut den överallt och så tror att man får engagemang. Om jag får säga något om format så tror jag också det är så svårt att säga att det finns några generella regler eller bara film som gäller rörligt eller någonting, utan det där förändras egentligen hela tiden, och någonstans är det alltid innehållet spelar stor roll om det är bild eller är rörligt. Jag tyckte någonting som ändå överraskade rent contentmässigt var väl att det var ju väldigt mycket liksom fakta som ändå sparkade, som gick väldigt mycket hem bland våra egna, liksom bland våra egna, och det är ju bara att se att i våra kanaler så är det framförallt kanske sympatisörer som följer, och de vill kanske gärna ha liksom bra information, bra tydlig fakta som kan hjälpa dem också i deras diskussion sen vidare på nätet. Så att, alltså mycket grafik, mycket staplar. Det som jag tvärtom tänkte var så här, oh, det där är liksom inget så här emotionellt alls. Nej, men det funkade jättebra. Så att jag tror det här att ha något så här supertydliga tumregler om att bara ha emotionellt eller bara liksom testa och se vad som funkar i målgruppen. Det är det som är liksom regeln. Och när ni säger, när du säger målgrupp, hur mycket anpassar ni er i olika sakfrågor, i olika åldersspann? Och så? Ändrade ni budskapet och targetade vissa specifika målgrupper i de här kanalerna? Eller var det så att man targetade alla följare eller alla i ett visst spann för att nå så många som möjligt? Alltså vi har ju liksom vår egen page, och där så når man ju alla som liksom följer. Men sen så jobbar vi också med annonsering på Facebook, och det är ju liksom mot givna målgrupper. Och då liksom tar man ju upp de ämnen som man tänker att den målgruppen är intresserad av helt enkelt. Marie? Jag tänker att det finns inte alls något konstigt i det. Ibland tycker jag det kan låta som det, men så har vi ju alltid gjort. Om Jonas Sjöstedt är ute och pratar på en gymnasieskola så snackar ju han om en del ämnen som intresserar liksom gymnasieelever. Om han är och träffar PRO så pratar han om någonting annat. Det är liksom ganska givet på något sätt. Och vi snackar inte om utbyggd tunnelbana när vi är på Öland eller så. Så att det är som det man gör. Man snackar med människor om det de är intresserade av och på vilket sätt vår politik kan beröra de frågor som de är intresserade av och förbättra samhället. Dinos, du viftar. Ja, alltså jag tror vi jobbar lite annorlunda där. Vi ändrar naturligtvis själva formen utifrån olika kanaler. Även när vi gör riktade annonser och så vidare så ändrar vi formen. Och det är klart att tonläge kan ändras, men det är väldigt, för oss är det väldigt heligt att vi försöker hålla samma linje i politiska frågor. Ja, förutom att sålla då. Och det är väl lite det inne, som du är inne på, att skickar man ut till killar under 25 så kanske det är dumt att ta upp ensamstående pensionärskvinnors situation och vice versa. Så att ja, det är väl egentligen medhålla. Och anledningen till att frågan ställs är för att man, att när man jobbar på företag så är man väldigt, kanske inte lika duktig på att målgruppsanpassa, utan man lägger upp sina poster på sin Facebook och så tänker man att ja, men det här är inte alla våra följare. Men det vi märker är att för att kunna vara relevant, precis som ni säger, så måste man se till att smala av.
Ja, alltså det viktiga är också när man riktar sin kommunikation, det är ju inte bara rikta mot så här, och här är ålder och kön och du bor i södra Sverige eller du bor i norra Sverige, för vi är ju väldigt olika alla människor oavsett vad vi har för liksom, om vi är samma ålder, vi behöver inte gilla samma saker, så det är ju bättre att liksom då gå in på så här, yrken eller intressen och nå dem där. Det, där har vi mycket större chans. Vi är ju också ett litet parti med ganska liksom, små resurser, så då måste man ju jobba liksom, smartare. Vi kan liksom inte bara pumpa ut i alla. Utan, och det gäller väl även om man har mycket pengar. Det är ju så man når ut smart. Att tänka på vad är de intresserade av och vad gör de just nu? Vad har de för rutiner? Vad lever de för liv? Inte bara vart råkar de bo eller hur gamla är de? Jag kan om jag får hänga på det. Mm. Är det okej? Jag först. Och också för verkligen understryka det som Signil sa, att testa och att därmed också då mäta och utvärdera vad som funkar i olika målgrupper och vad som inte funkar, fortsätta med det som funkar, sluta med det som inte funkar, ständigt testa. Så vill jag bjussa på ett verktyg som vi använde, som jag i början på valrörelsen kände att den ville inte absolut att någon av de här andra skulle använda. Men som jag nu känner att ja, men nu är det bara att köra. Och det är ett svenskt företag som heter Bumblewing. Som, och fördelen med Bumblewing är att man kan mäta tusentals olika konton samtidigt och följa vilka som funkar och vad som inte funkar. Det, för oss var det väldigt, väldigt viktigt för att hitta best practice och benchmark. Och det tror jag faktiskt många av er, oavsett om ni jobbar på kommuner eller företag, skulle kunna ha nytta av också. Vad säger, om man lämnar den politikvärlden och går till näringsliv och företagande, så är det ju ännu viktigare att målgruppsanpassa. Eller rättare sagt, de hinder som finns för oss politiker att göra det. Det vill säga, Expressen ringer och undrar varför vi säger det till den gruppen men det till en annan grupp. Det gör vi såklart inte, men det skulle bli så om vi gjorde det. Den situationen finns ju inte överhuvudtaget om man arbetar med att till exempel sälja en produkt. Alltså, det är ju ingen som kommer ringa och fråga varför får de här bättre priser än jag på en helt annan produkt. Eller vad det nu kan vara. Så där tror jag det finns större skäl att faktiskt målgruppsanpassa kommunikationen, den digitala. Men målgruppsanpassning, vi har ju inte så att vi har sagt höjd skatt i en grupp och sänkt skatt i en annan grupp. Utan det handlar ju om att man väljer ut vissa delar av sin politik och riktar mot en särskild grupp och vissa andra delar. Så att det är inte så att vi ändrar vår politiska ståndpunkt. Så här. Och det är nog någonstans den slutsatsen jag har dragit här, var någon som sa det innan, jag kommer inte ihåg, jag ber om ursäkt för att jag inte kommer ihåg, men att det är liksom content, det är det som spelar roll. Liksom. Vad du gör för innehåll, det är 100%. Liksom. Jag kan prata olika kanaler, men det är på marginalen. Liksom. Utan det viktigaste är att hitta ett bra innehåll och ja, göra det intressant. Efter fikat kommer ju en influencer som har jobbat under valet, och samtidigt, jag menar, ni har ju också situationen att ni har ju ganska starka interna influencers i liksom partiledare och andra partiföreträdare. Hur har ni liksom hanterat den balansen? Liksom, har er så att säga, partiets plattformar kontra mer eller mindre strukturerade parti-influencers? Jag tycker det är en jättespännande fråga, därför att också en stor skillnad tycker jag mot 2014. Som den rollen som vi är i, så är det alltid lite läskigt när företrädare går ut och säger och gör saker. Men det är samtidigt också de som möter väljare och som blir ambassadörer. Jag tror att det verkligen har fått jättestor betydelse nu. Och vi har flera, framförallt riksdagsledamöter, som har hittat egna sätt att kommunicera med olika typer av filmer, livesändningar, instastories, som har blivit superviktiga och som kanske också är dels utifrån man bor, men också sakfrågat. Att då vet man som väljer att ja, men till den här personen kan jag vända mig. Och sen kan vi centralt då ge stöd och coacha i det. Men det är fortfarande företrädarnas egna kanaler och egna väljardialog. Det är bara att sno en mix. Ja, det snor jag en mix. Alltså vår partiledare, som är vår främsta företrädare, han sköter sina sociala medier själv. Så det är ju att ha en ständig dialog med liksom vad vi gör, vad han gör och vad partiet gör och så. Men jag tror också att det är ju en av skälet till att han är en sån tydlig liksom person som folk relaterar till. Och som också gör att vi kan göra bra saker med honom i våra partikanaler. Jag tror att vår liksom egen stora överraskning om vilket content som funkar i valrörelsen var att vi gjorde frågestunder med Jonas Sjöstedt på Instagram. Där han ju plötsligt gick från att vara partiledare till att vara relationsexpert för 18-åriga tjejer. Det gick bra. Så att
det här att politiker kliver fram och är liksom människor och inte bara en politisk företrädare, tror jag har jättestor betydelse. Men finns det inte samtidigt också då ett problem där? För det har ju också varit en av diskussionerna, liksom, att det blir ju inte så mycket politik utan bara lite flum och fluff när då man liksom försöker liksom prata om sånt som inte är politik. Fast det blir ju både och. Det tar ju inte bort att han sitter i partiledarutfrågningar och deltar i partiledardebatter. Och vi hade frågestunder på Facebook som handlade jättemycket om politik. Så det ena tar ju inte bort det andra. Men han är ju också, precis som alla andra företrädare, också en helt vanlig människa med massa känslor och erfarenheter och så. Som jag tror att det är viktigt att väljarna får se det också. Sabina? Ja. Vi hade ju en situation i valet där Ebba helt plötsligt höll på att bli en influencer. Det var väldigt tryck på henne och man liksom ville veta mycket om henne. Man ville veta väldigt mycket som inte var politik. Så där fick vi så här hålla tillbaka ganska mycket och vara så här, Ebba är politiker. Hon ska inte göra det här och det här och det här som inte handlar om politik. Och också i hennes sociala medier fick det vara väldigt mycket så här, det här måste ha, någonstans i det här inlägget måste det handla om politik. För vi behöver liksom få bort henne från alla de här som tycker att hon är spännande som person och vill att hon ska vara en influencer för man är intresserad av henne som person. Hon är ju jättespännande. Men hon är också framförallt politiker och framförallt i valrörelsen var hon ju vår partiledare. Så att vi var tvungna att jobba väldigt mycket med den förankringen. Så. Linus? Ja, jag ska skriva under på egentligen allt som sades om Jonas Sjöstedt här förutom att Jimmy kanske inte ger relationsråd på Instagram, men annars så håller jag med. Att partiledaren har betytt väldigt mycket där. Men, och som svar på den frågan kring om det blir lite för lite politik och lite mer annat, så tror jag att det kan vara en investering för oss alla att samtalet styrs av insikten att det faktiskt är människor som sitter bakom de här valaffischerna eller vad det nu är, som det ändå har varit. Så vi går ju ändå åt fel håll i synen på politiker, menar jag. Och det är någonting som är farligt, inte bara fysiskt farligt för de som är engagerade utan även för samtalet och för demokratin som helhet. Eftersom samtalet är grunden för demokratin och det tanken är att vi ska liksom komma fram till smarta saker för vårt land. Och då blir det väldigt mycket murar som man bygger upp genom att bygga upp fasader där man inte är människor. Och jag tror att alla de här insatserna som syftar till att mänskliggöra politiker, och nu menar jag verkligen alla riksdagspartiers ledare och andra företrädare, är av godo, kanske inte i stunden, kanske inte i den valrörelsen just då, det kanske inte är mätbart, men för mig gör inte det så mycket. Om vi kan få det som en extra mjuk bonus så tycker jag det är bra. Nu pratar vi om partiledarna, men hur har ni haft, vad har ni haft för inställning när mer lokala politiker vill öppna egna flöden och egna sidor och så? Har det varit att man får lov att göra det så länge man vill och kan och har passionen, eller har ni försökt hålla ihop det för att inte varumärket ska bli alldeles för splittrat? Ja, men vi har ju verkligen försökt peppa så mycket som möjligt bara att liksom våra lokala politiker och riksdagsledamöter verkligen ska gå ut och liksom prata om vår politik på nätet och liksom försöka ge verktyg till att göra det och så vidare. Men det jag tycker som jag gärna skulle vilja lyfta i det här sammanhanget är väl också så här, jag hoppas verkligen att den lusten finns i framtiden, för det finns också en väldigt utsatt position. Och det är också så att det är mycket hat. Det är mycket saker som skrivs som i alla fall skulle också göra mig liksom sådär. Om man själv var den som var där ute och skulle prata i sociala medier varje dag. Att behöva läsa om de här liksom sådana påhopp som ibland kan ske. Och det tror jag är någonting som vi kommer att ha en diskussion om de närmaste 4 åren. Att hur ska det vara som politisk företrädare ute på nätet, men ibland särskilt för kvinnliga företrädare. Den otroliga liksom, ja, hat och kränkande påhopp som kan ske. Jag håller med, och som inledningsvis där, att vi har verkligen jobbat mycket med lokala företrädare att ge verktyg till det, och det är viktigt för oss att man har den dialogen. Men precis som du säger med hat, men också det här samtalet, att om man går tillbaka 10 år, då kanske man mötte väljare på torget, man gick ut, sen kunde man gå hem och någonstans ändå få en viss typ av break. När man har den här väljardialogen i sin telefon dygnet runt, så är det inte heller så lätt som politiker, vare sig man är partiledare eller sitter i kommunfullmäktige i en stad någonstans i Sverige, att var går gränsen, när är jag människa, när är jag politiker? Och den diskussionen tror jag behöver föras kontinuerligt, för att det är inte helt givet. Jag kan bjussa på ett praktiskt tips till. Jag håller helt med Signil om att man vill ju få så många som möjligt att aktivera sig och ge dem verktyg.
Vi hade, vårt mål var att, lite ambitiöst, men man ska ha ambitiösa mål, att vi skulle ha en datadriven folkrörelse. Och därför var det här Bumblewing viktigt, därför att då kunde man ju mäta och visa vilka det funkade för och vilka som inte funkade, och ständiga, ja, lite tävlingsinstinkt då, mellan lokala företrädare, men också se vad som funkade och sprida goda exempel. Men det andra verktyget som vi använde mycket för det var Canva, som är typ Photoshop for Dummies, som gjorde det möjligt för, jag tror att vi hade en 500 licenser, så att alla fick så att säga göra sina egna varianter, skicka ut målarlådor till alla. Och det är klart att det var ju lite läskigt på ett sätt, istället för att vi satt och bestämde exakt vad som skulle gå ut. Men det var ju också ett sätt att ha tilltro till den här spontana ordningen som vi hoppade skulle komma. Och jag kan lova, det var en och annan, några felsteg som man fick hantera när folk fick det här verktyget. Men i jämförelse med styrkan så var de snedsteg ingenting. Vi använde också Canva faktiskt, och det funkade bra. Och jag tror också att det man ska göra är att man bara egentligen ska bli glad när folk hör av sig och bara, jag vill ut på sociala medier. Det är liksom, det är så himla viktigt att det finns engagemang där. Och vi hade också en väldigt tydlig kampanj, och det insåg vi var väldigt viktigt. Den var väldigt tydlig, den var enkel, vi hade bara ett nu i princip. Nu klimat kan inte vänta, vilket gjorde att alla ute i landet, våra företrädare, tyckte både att de greppade grejen, de tyckte det var kul att jobba med, de förstod hur de skulle jobba med det, och det öppnade också för deras egen kreativitet när de inte behövde sitta här och liksom försöka luska ut vad har de tänkt med det här, eller hur gör vi det här på lokal nivå, utan det går liksom att applicera på de mesta politiska frågorna som skapar engagemang just där de verkar eller där de är i de frågor som de driver. Så det är liksom ett tips, tänker jag, att ha en så tydlig och enkel kampanj som det bara går, så att så många som möjligt som vill haka på kan göra det. Och vi kunde se också väldigt, alltså, lokalt engagemang. Om man var lokalpolitiker i en liten by någonstans, att man faktiskt, det var en viktigare valarbetare om man bor i en by med 200 invånare. Att den personen syns mycket än att man tvunget ska dela allting som riksorganisationen gör eller massa filmer med Jan Björklund. Det är bättre att prata om lekplatsen i din by och så driv det, och att det liksom, alla är sin bästa valarbetare i sitt kvarter, brukar vi säga. Och sen så får Jan Björklund ta de andra. Så, ja, så tänkte vi så att verkligen, ja, alla är väl överens om det. Att, och då, just det, det ska jag säga också. Det blir väldigt mycket mer genuint om du har många riktiga människor som pratar om det, istället för att det är en kommunikationsavdelning som har vägt orden fram och tillbaka. Sabina? Ja, vi har så i vår grafiska profil att det är bara riksorganisationen som får använda vår logga helt clean. Alla andra måste under loggan skriva vilket distrikt de tillhör, vilken kommun de tillhör eller sitt namn om de inte representerar någon. För att då vet vi att när någonting får fötter och blir liksom viralt och det inte är vår kommunikation, då vet vi precis vem vi ska vända oss till. För då står det vem ni ska vända er till. Ja, då står ett namn där under på politikern som har gjort det här. Och då står det på samma med personen. Who to blame. På samma sätt. Ja. Men inte av det skälet kanske, utan snarare för att står det då den lokala kommunen, så blir det också väldigt personligt. För att jag tror precis som du säger, man är sin bästa valarbetare i sitt kvarter eller sin kommun. Och därför så vill vi också gärna att man under loggan skriver ut det, för att det ska bli tydligt för mottagaren att det här är personligt, det här är nära, det gäller där du bor. Om jag bara får skicka med ytterligare tips. Ja, vi tror att de bäst investerade pengarna vi gjorde i den här valrörelsen nästan för att hjälpa partiet lokalt var att vi faktiskt byggde en egen bildgenerator som gjorde att alla kunde skapa bilder fritt exakt i den profil som gäller helt enkelt. Och det tror jag för alla medlemsorganisationer som har medlemmar som kan engagera sig på det sättet var det. Det var inte extremt kostsamt. Vi är inte ett rikt parti, men väldigt lönsamt. Du får sno en snabb. För oss är det ju lite gammalt det här. Eller vad säger, det var ingen överdrift. Men vi har ju väldigt länge kört med att vi uppmuntrar lokala initiativ. Och vi har ju haft en grafisk profil och en kommunikationsplan. Och det har varit kanske lite mer Vilda Västern än vad det borde vara. Det får tillstås. Men för oss är det här en gammal grej. Men det är uppenbart att det är någonting bra. Att låta, och precis som många har varit inne på, det är klart att de som bor i Knäckebyhult och Griseborg har bättre koll på rondellen respektive lekplatsen eller vad det nu är än en rikspolitiker eller kommunikationsavdelningen i Stockholm har. Så att det är ett sätt att både ta vara på det lokala engagemanget och få en bättre kommunikation till de lokala väljare som finns där. Mätning då? Nu vaknar Martin till här, vet jag. Vad är värdet som ni har gått på? Vad liksom har ni sett, liksom använt som framgångsmätetalet under valrörelsen? Det är bara valresultatet.
Men på digitalt då. Hur har ni tittat på liksom, men det här fungerar, det fungerar inte, är det räckvidd eller är det engagemang, är det liksom, har ni ytterligare delar när det gäller att, att liksom hitta då konverteringar i mätetalen? Vi kollar mycket på engagemang och räckvidd såklart. Det här med följare och så känns inte lika viktigt i och med att det, men det har funnits mycket bottar och allt sånt där, så det känns som att de siffrorna behöver man ta med någon form av nypa salt. Så att vi kollar mycket på engagemang. Vad är det som engagerar? Vad bryr sig folk om? Något som också på den här frågan var som förvånade eller, ja, i valrörelsen, det var att det som engagerade på sociala medier var inte heller det som folk röstade på i slutändan. Så att vi behöver också liksom fundera på att folk engagerar sig på nätet. Innebär det att de bryr sig bara om det här? Så är det såklart inte. De bryr sig mycket annat också. Hur får man den viktigaste frågan som just vi har eller som något annat parti har, att bli den viktigaste när man också går till vallokalen. Inte bara när man skriver kommentarer på Facebook eller skriver, skickar länkar till varann. Men alltså räckvidd och följare, för oss är det ganska ointressant. Därför att det säger ju ingenting om vilka som följer eller vad som betyder något. Det är ganska bekvämt att titta på det och se hur många man nått ut. Men vi har tittat mycket på engagemang och kunnat se. Ja, vi har mätt väldigt noga. Det är kul. Alltså data är roligt. Så att jag har en chans på din valrörelse. Vi har kollat mycket på räckvidd. För att så här, blindundersökningar visar att 10% av svenskarna är kristdemokrater, fast de vet inte om det. Så vi har försökt nå så många som möjligt, så mycket som möjligt. Men det är bra att jag fick ta det efter, för det är lite samma här. Fast 90%. Nej, men på allvar, vi tittar ganska mycket på hur mycket vi når utanför den egna sfären. För det är det intressanta för oss. Vi vet att våra väljare är ganska, alltså de är ganska stabila i vad de tycker och så vidare. Vi behöver inte berätta för dem att vi är bra. Utan vi värdesätter ganska mycket spridning utanför den egna gruppen. Men sen så vill jag lägga till där att det blir väldigt mycket manuellt jobb. Därför att man måste göra en bedömning på varje inlägg eller bild man gör. Vad är det här för bild? För jag kan lägga ut en bild på Jimmy nu. Och innan vi är klara här så har den över 10 000 likes på Instagram. Jag vet inte vad det är värt. Det är kul. Och det är roligt. Sådär. Och det är, algoritmerna bygger ju på att många interaktioner är bra. Men jag vill påstå att det kan finnas artiklar till exempel på Facebook. Eller filmsekvenser eller vad ni nu vill. Som är lite mer innehåll i. Som jag kan bli lika glad för att de får en tiondel så många likes som en bild på Jimmy. Därför att jag vet att det här är viktigt, att viktig information, och det här är de som faktiskt har kollat på den här filmen har varit tappra och gjort det, och de har fått den här informationen och det är viktig information. Jag är kanske dålig på att förklara det nu, men man måste i alla fall liksom dela in allting i kanske 10 olika kategorier för att kunna få en uppfattning om vad varje räckviddssiffra betyder. Marie? Ja, jag ska inte prata så mycket om mätning egentligen, men vi var lite på samma sätt som Moderaterna väldigt inriktade på att skapa en liksom digital folkrörelse under det här valet. Och då var det ju, det viktiga var ju att känna att man gjorde saker som folk blev engagerade av. Sen om de spred precis våra bilder eller gjorde, det hade inte så stor betydelse, utan det vi jobbade mest med var att aktivera människor, att säga till folk, gör saker. Mm. Liksom, gör det här, sprid det här, prata om det här, berätta om det här, gå ut och gör det här, gå in här och prata, gå in där och rösta. Alltså den typen av att ge människor en möjlighet att hjälpa till, för det var kanske vår plan, men också en överraskning i valrörelsen att så otroligt många människor som inte alls är engagerade i politik i vanliga fall ville vara med och ville hjälpa till och ville bidra och hörde av sig och ville göra det, och då hitta sätt för det var det viktigaste. Det är en ganska bra övergång till den sista frågan. Vad tar, om ni får välja en sak som ni tar med er i den här valrörelsen in i nästa valrörelse utifrån den digitala perspektivet. Som kanske kommer snart. Vi kan börja med. Nu är det just ingenting. Nej, men jag tror just det där som jag har tjatat om med samtalet, att det, och att det kommer hänga ihop med mer och mer. Eller att det blir, som Martin inledde snyggt med, att det blir en naturlig del av valrörelsen. Vi kommer inte ha en digital valrörelse och en odigital valrörelse, utan allt blir samma. Och sen är det viktigt att det hänger ihop, att när man går och knackar dörr i ett område, att sen följer det med annonser i digitala medier för att man ska, ja, få en påminnelse.
Och där, på det sättet så skiljer sig kanske icke-vinstdrivande organisationer från företag, att vi faktiskt ser ett värde i att bara synas och påminna om vårt varumärke och vad vi tycker. Medan vinstdrivande organisationer vill gärna ett klick så man kan sälja någonting sen. Men, så därför, ja, det skiljer sig lite grann beroende på vad man jobbar för organisation. Martin? Jag skulle säga att det är laget, att det är just en folkrörelse. Och det är inte bara för att vi står här. Jag tror att vi alla är överens om det, men jag gissar att det gäller för er också, oavsett hur många du har i din organisation som kan vara en talesperson, som kan vara en ambassadör. Så var det en viktig mätpunkt för oss, lite som du var inne på, att hur, om vi nu kunde mäta våra 400 olika lokala sidor, så var det ju en viktig mätpunkt. Hur många av dem var det som brydde sig att dela vidare eller göra någonting av det som vi fick ut? Det var ju en rätt viktig feedback tillbaka som vi... Alltså det var ganska viktigt att se att de där tändes, de där olika lamporna som vi ville få igång. Och just att se att det var som lag. Det kan jag ärligt säga, vi hade inte en chans när det gällde engagemang i bemärkelsen interaktioner jämfört med Sverigedemokraterna. Det var helt kört. Om vi liksom, och det, vi mätte ju hela tiden, och det var ganska, kan man väl avslöja nu Linus, det var ganska demoraliserande för vår valledning när jag skickade ut de här kvällsrapporterna. Och jag tyckte ju att alla skulle få del av den här datan. Och då tyckte de så här, men oh, vänta, är det verkligen så roligt att se liksom att vi är ständigt två här? Men då var ju poängen att vad vi igen... det här är min bild, ska jag säga nu. Jag menar inte på något vis. Jag tror att alla skulle kunna ha utropat sig till segrar. Min bild är att när vi mätte som lag, när vi just hade alla olika delar tillsammans och inte stirrade oss blinda på en sida, på huvudsidan eller på partiledarsidan, det var ju enda chansen vi hade att mäta oss. Och då var det just det här nyckelordet mäta och lag, datadriven folkrörelse, som jag tar med mig till nästa valrörelse. Jag tänkte nog liksom upprepa lite det så här förut. Det är att det finns inga gyllene regler inom digital kommunikation, utan när nästa 4 år så kommer det vara någonting helt annat som gäller. Vi kan slänga allting vi har sagt här i papperskorgen i princip. Men det jag kommer att ta med mig är väl väldigt mycket att... absolut ha ett starkt lag omkring sig, och jag skulle slå ett slag också för att vi jobbade alltid, jag hade alltid in-house, och det gav oss otrolig liksom förmån att kunna vara så snabba och effektiva och kunna hoppa på saker och ting snabbt. Så det är absolut någonting jag kommer ta med. Men jag kommer också ta med att det kommer vara, jag tycker att den här varelsen började vi prata om dem liksom, och de saker jag pratade om idag på internetdagen också, att de här etiska liksom vägvalen vi kommer göra framöver, att hur ska det demokratiska samtalet egentligen föras på internet. Det är liksom den ödesfrågan som jag tror att liksom inom 4 närmaste åren så kommer vi se vart vi landar i. Att just nu kan det verka lite kaosigt med dialogen på nätet, men det kommer nog få någon typ av struktur. Det kommer komma liksom nya typer av normer och riktlinjer tror jag framöver, men det tror jag är liksom någonting som har startat här som vi kommer ta med oss till nästa varelse. Jag tänker att någonting som gäller oss här, men också alla som gör innehåll på sociala medier, är att försöka vara så ärliga och genuina som det bara går. Alltså för vår del så kommer det hjälpa att få folk att förstå att politiker och vi som jobbar i partier, vi gör ju inte det här för att vi vill sitta i Stockholm och ha ett jobb i riksdagen. Utan man gör ju det för att man brinner för någonting, man brinner för förändring. Och det är så himla viktigt att fler får se den bilden av politik, och att det vi säger då på sociala medier inte tas emot som valpropaganda eller röstfisk, utan att vi på riktigt brinner för förändring. För det är liksom, det är det vi gör. Och jag tror att det är superviktigt då att allting känns så himla genuint. För det kan också hjälpa till att motverka de här bilderna. Så här, menar, när det kommer fake news och det sätter sig med massa desinformation som en sanning. Att om man vet och litar på de partier, de politiker som vi har, att man då kanske kollar upp det innan man liksom bara rasar inombords. Så jag tror att det liksom gynnar hela det demokratiska samtalet på internet överlag. Jag skulle vilja lyfta den här en-till-en-dialogen kring, vi pratar väljarsamtal och så, men just kopplat till medlemmar, till väljare eller bara sådana som sympatiserar med oss. Den typen av dialoger som flyttas mer och mer från torg till sociala medier tror jag kommer växa ännu mer, och den tar vi med oss och kommer försöka bygga ännu bättre till framöver och utveckla. Jag tror också man måste våga göra saker. Allting, det som du har varit inne på, man vet inte exakt vad som funkar. Man kommer behöva göra saker man aldrig har gjort förut. Man måste lära sig det man gör samtidigt som man gör det. Och våga ta de där stegen från centralt håll.
som också gör att människor ute i vår organisation kan känna så här, jaha, kan man vara så där? Kan man testa? Vågar man prova nya saker? Vågar jag släppa tag i sargen här och prova någonting nytt? Det tror jag är. Det kan man ta med sig i alla organisationer, släppa fram den kraften. Ja, mycket klokt. Jag ska vara tråkig. Därför att det här frågan om hur, vad vi tar med oss i nästa valrörelse, det kan inte jag svara på. Därför att vi reflekterar ju när varje dag är slut över vad vi kan ta med oss in till nästa dag. Och i grupp kanske nästa vecka. Alltså, vi vet inte ens själva vad vi kommer göra nästa valrörelse. Då hade det varit något fel. Alltså, om inte vi kan anpassa oss till rådande omständigheter, det är ju liksom vanlig simpel darwinism, så kan vi inte överleva. Så att, nej, jag vet inte. Jag kommer ta med, till nästa valrörelse kommer jag ta med allt det som jag tar med mig från idag och alla de 1200 dagarna, eller nu kan bli 1300-1400, jag vet inte, till nästa val. Vi var ju 3,5 person på hela vår digitala valrörelse. Det var liksom digitala annonser, banners, väljarkommunikation. Det roddade vi på 3,5 person. Och vi blev skitduktiga på att prioritera. För vi insåg väldigt fort att så här, vi kan inte springa lika fort som de andra. Så vi får välja vilka grejer vi ska springa på och sen göra dem riktigt bra. Så vi blev jätteduktiga på det. Men alltså, inför nästa valrörelse så vi behöver vara fler. Det är en bra avslutning. KD behöver vara fler. Tack så hemskt mycket. Stort tack. För det här. Otroligt intressanta input. Nu är det fika, hörrni. Halv på plats. För då kommer Johan. Vad som ni kommer ihåg det. Och han gillar när folk är i tid. Så ses vi då.